Välkommen till kökets middag. Idag blir det vegetariskt, har jag tänkt. Och vad passar inte bättre då? En massa härliga rotfrukter. Kommer vi gå och rosta riktigt här mjuka och härliga ugnen. Smaksätta med rosmarin. Det blir honungsdressing, massa färska örter. Och så kommer vi avsluta med min favorit. Fryst feta som vi kommer riva på i mängder. Vi börjar direkt med rotfrukterna. Jag har valt rödbeta, palsnacka, morot, rotselleri. Och här kan man egentligen välja sina egna favoriter. Det spelar faktiskt ingen roll. Viktigt att man skär ungefär lika stora alltihopa, så tar det ungefär lika lång tid i ugnen. Jag har behållit skalet på. Det är viktigt att tvätta rödbetorna. Lika med palsnacka och moroten. Tvätta dem, de är rena. Skalet är inte farligt. Utan vad vi sparar både tid och lite miljö på det. Rotcellen däremot så skaliga liksom. Det skalet är inte så jättegott att äta, så att det är bättre. Så att ja, det är ju bara egentligen att skära det här. Blanda upp det med salt och olivolja in i ugnen. 250 grader, 235 grader, cirkus. Ja, 30-35 minuter tills det är mjukt. Ja, nu är det ju mycket rotfrukter. Rotfrukter äter vi året om. Och det är inte mycket vi kan åt, jag får säga liksom, men så är det. Däremot funkar det här receptet superbra. Snart kommer ju sparrisen. Då skulle man ju kunna ha lite rostad vit sparris eller grön sparris med samma tillbehör. Så jag menar, det gäller att tänka lite utanför boxen. Men så länge rotfrukt, vi bara har rotfrukter, så är det rotfrukter som gäller. Blanda upp det här med lite olivolja och salt. Och jag delar upp det lite grann så här. Det är mest egentligen för att jag vill inte blanda rödbetorna med allting annat. Då blir allting rött. Utan lite grann spelar ingen roll liksom. Men det är lite fint att dela upp det så här. Och så är det viktigt liksom att allting syns. Så man inte lägger en stor hög eller lager på lager. Utan allting ska vara rostat och bli yta. Väldigt, väldigt viktigt. Det här är ju väldigt vackert, måste jag säga. Så direkt in i ugnen. Och sen när det är klart, då ska vi blanda upp det med lite finhackad rosmarin. Det har vi inte med nu, utan vi blandar upp det precis då när det är klart. Ja, den här rätten är ju otroligt enkel och det behövs ju en väldigt enkel dressing också. Så jag har då lite yoghurt här, bra syra. Men det här var den här ganska söt idag. Så jag kommer tillsätta honung här. Inga konstigheter. Rotfrukterna är ganska söta, så vi gör en söt rätt idag, kan man säga. Det blir väldigt, väldigt, väldigt gott. Och honung och rosmarin och rödbetor och lite salt, feta ost. Det blir ju väldigt gott. Och så får du en naturlig skön syra här från yoghurten också. Väldigt, väldigt gott. Väldigt gott med den här sötman. Ja, egentligen börjar ju allting bli klart. Det här rätten är ju så otroligt enkel och snabb, så det är helt galet. Ska bara skära sig till rotfrukter. Vi bara väntar egentligen på att de ska bli klara, så vi kan vända upp den här finhackade rosmarinen i. Och servera och äta. Ja, viktigt nu att dra på rosmarinen precis när rotfrukten går ur ugnen, så att de blir lite lätt tillagade. För rå rosmarin är inte jättegott i vanliga fall, så att missa inte det. Ja, då var det stort sett klart. På med mycket av den här honungsdressingen. Det är väldigt gott. Jag har rucola på, det är pepprighet, det är jättegott. Jag kommer ha två olika krassesorter. Och när det är klart kommer jag riva på fetaost som inte finns någon morgondag. Ja, receptet på det här finns på köket.se. Och lycka till! Ha det bra, hej då!